Alice Wallman. Och vad tyckte du om besöket idag? Jag tyckte det var väldigt spännande, väldigt informativt. Kul att få lära sig om en ny bransch som inte kanske får skina så mycket i media och sådär, som man inte får höra så mycket om på andra vis. Visste du att det var en så pass ojämställd bransch? Nej, kanske inte. Kanske inte att det faktiskt är det, men det är också kanske tyvärr inte en så stor chock att det är det, eftersom att det är många branscher, speciellt inom teknik och den här sortens bransch, som är väldigt ojämställda. Kan du själv tänka dig att jobba i den gröna näringen på något sätt? Kanske. Jag har just nu inte särskilt bra koll på vad jag vill göra med mitt liv. Men jag tror att jag vill läsa bioteknik. Men sen får jag väl se om jag hittar någonting där under tiden jag studerar som jag tycker låter intressant.